Jag träffade två ledare från Djurgården på Kristinehamns stadshotell. Och där skrev vi under det var väl det första kontraktet. Jag tror inte jag har haft något sedan dess. Och det var med Ola Edlund som var lagledare i Djurgården och Bosse Finnhammar som var ekonomiskt ansvarig. Och det var, handlade inte om pengar utan om jobb naturligtvis på den tiden. Det var ju därför man skulle gå. Jag skulle få ett jobb på Folksam. Men då var det en läkare i Djurgården som tyckte att mina hälsenor var inte så där vidare bra. Så han avrådde Djurgården och ta dit mig. Så det blev ingenting, så jag blev kvar i Degerfors ett år till, 65. Så ringer Lennart Hemming, som kommer inte så långt härifrån, från Motala. Frågade om jag var intresserad av att komma till AIK. Ja, visst, sa jag. Jag vill studera lite och vad det blev för jobb. Då hade jag slutat på som bagare i alla fall. Så att det var inte det var frågan om. Men jag ville få någonting att studera vidare på. Ja. Det ordnar de. Eller ordna, det tog ju tid. Jag fick lite såna här ett tillfällighetsjobb på Bromma flygplats. Aha. Ja. Så jag jobbade med för Transair. Transair, ja. Ja. För den som var VD var Gösta Elhammar och han var ordförande i AIK på den tiden. Så där hamnade jag. Mm. Men sen kom jag in på GIH. Första idrottslärarlinjen på GIH. Där det var fem fotboll, fem orientering, fem simning, fem friidrott och fem handboll. 25 stycken var vi som jobbade eller som studerade på GIH. Och det var bra. Fotbollsmässigt lärde jag mig inte speciellt mycket, skulle jag vilja säga, för där var förbundet inblandat då och skulle vara med i den utbildningen, men det var inte mycket utbildning. Ja, jo, jag har varit i några länder. Det har jag. Men det är också väldigt mycket tack vare en som blev min kompis och som jag tog som min assistent till Degerfors efter två år i Örebro där jag var. Det var mitt första tränarjobb i Allsvenskan och på heltid så att säga, utan att ha något annat. Och då bodde jag kvar i Degerfors och åkte emellan, och då tog jag efter två år i Örebro så var jag kvar i Degerfors och tänkte att de var i division 3 på den här tiden. Det var alltså 76 och då kom jag till det beslutet att jag tog en Sven-Göran Eriksson med mig som hade kommit till KB Karlskoga och ville träna med oss där och kom med som högerback så småningom i vårt ganska bra division 2-lag. Vi var väldigt nära på att gå upp i Allsvenskan, men så fick han spela bakom mig också, så han fick lära sig försvarsspel. Du som är skeppare. Han
assistent i Degerfors då. Nu är det naturligt fråga för mig, man tänker på alla klubbar som du och Svenning som var med om. Den största, enligt nere i alla fall, det måste vara England som förbundskapten och assistent. Ja. Ni är väl det 6 år som jag förstår? 6 år i England som... Vi var med i tre turneringar var vi med. 2 VM och 1 EM. Och om jag ska skryta lite så kan jag säga att vi vann alla kvalgrupper till de här VM-slutspelen och EM-slutspelet. Men där gick vi bara till kvartsfinal. Så att det var inte tillräckligt bra för engelsk media i alla fall. Så det var väl de i princip som tvingade bort oss. Men det var en fantastisk tid. Helt klart. Ni jobbade med många kända fotbollsspelare på den tiden. David Beckham, Paul Scholes. Har du någon favorit? Själv, Tord? Ja, Beckham var ju vår kapten och han var absolut en utav favoriterna. Och hans sätt att leda laget som kapten var också fantastiskt. Det var inte den gamla sortens engelska kaptener som gapade och skrek och skällde. Utan det var lugnt och stilla och han gjorde sitt jobb på bra plan. Var alltid först ute på träningar och sist därifrån, för då skulle han öva sina frisparkar lite extra. Ja, han var väldigt professionell. Så det kom en till som var lika professionell så småningom. Han var lite yngre än Beckham, och det var Wayne Rooney som också i stort sett likadant. Han fick vi tvinga av plan efter träningarna, för han ville vara kvar. Trivdes bäst ute på träningsplan. Jag kommer ihåg när du säger engelsk media, de var ju, som är engelsman själv, de var ganska elak mot Svennis på den tiden, och dig var de väldigt snäll mot. Nej. Det var de inte. Jag vet, ni har ju väldigt nära kontakt med Svennis än idag. Han är i Kina just nu, gamla business, och sen ska han hem till Sverige igen nästa vecka. Jag vet själv, hans namn har ju dykt upp nu senaste tiden i engelska press, bara förbundskapten till Skottland. Ja. Så att... Man vet aldrig, jag vet han vill komma tillbaka, du vet han vill komma tillbaka till Premier League. Absolut, det tror jag han skulle gärna göra det, men för min del så är jag inte säker på att han skulle vilja ha mig med nu längre, för jag har varit borta nu ett tag. Så många som inte vet, vad var din sista träningsuppgifter? Vilken dag var det? Kosovos landslag var jag med. Och de är nu med i samma grupp som England. Så att det skulle vara väldigt roligt att åka till Wembley. För vi spelade aldrig, Svennis och jag, på Wembley. För det, efter sista VM-kvalmatchen går till 2002, så började de att renovera Wembley. Så vi spelade alla våra matcher ute i landet. Vilket var väldigt positivt, måste jag säga. Spela
det är Newcastle, Sunderland, Manchester naturligtvis och Villa Park i Birmingham. Ja, överallt. Inte så mycket i London. Och det tror jag engelsmännen tyckte om, faktiskt. Todd, din bok som heter Fotbollsspelare och pojken, det handlar om din karriär förstås. Det är första bok som du har gett ut. Ja, och det, kan man jag tror det inte det blir någon mer. Vad kan man vänta sig om man läser här? Ja, det är en radda klubbar och det är inga anekdoter. Det är det inte. Det är inte så det är till. Det är lite, vad ska vi säga, svensk fotbollshistoria. Och även historia för övrigt, för det är Stefan Löfgren som skrev boken har plockat in lite händelser under de här åren också som har med samhället att göra. Så det är men naturligtvis är det en fotbollsbok i första hand. Som inte är i kronologisk ordning, om jag säger så. Den börjar inte i Ytterhogdal och slutar i Kosovo. Nej. Den börjar i Italien. Okej. Okay. Ja. Det blir spännande. Jag håller på att lära mig, jag är engelsman lite långsam med svenska. Så ja. Men en spännande bok än så länge som jag läser i alla fall. Vi måste naturligtvis, eftersom vi är i Norrköping, prata om kvällens match. Norrköping, ja. Djurgården. Ja. Vad tror du där om än så länge säsongen, om ja. Tre matcher? Så att... Jag hade velat vara där och sett den matchen, måste jag säga. För jag var och så är det två år sedan, ett år sedan jag såg Djurgården Norrköping och då var Andersson där också som vann senaste guldet här i Norrköping. Han var där. Norrköping tar tre pinnar i kväll eller resultat? Jag är inte säker på det, för Djurgården har ju börjat otroligt bra. Och leder ju allsvenskan så här långt. Vi ligger på samma spring som Malmö, men med en match mindre spelar, så vi får se. Men ja, Norrköping är alltid Norrköping. Det finns fotbollskultur i den här stan. Ja. Den saken är klar. Nu ser jag att de har kommit ut, så att uppställningen är för Djurgården ner och Norrköping. Innan dess, mina damer här, kan vi ge en varm applåd för Mr. Torbjörn. Tack ska ni ha. Och naturligtvis, ni som är intresserade av att prata med Tord några år eller köpa boken, vi finns här. Bara kom fram. Boken kostar 200 kronor och naturligtvis kommer Tord att signera den.